Ja, så var det dags för den lilla motionsstunden igen. Och som vanligt hänger var och en med så länge det känns skönt och nyttigt. Men ta ut varenda rörelse ordentligt. Vi börjar förstås med lite uppvärmning. Först en gånglåt. Alla klara? Börja med vänster fot. Och gå, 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 gå. Långa steg. Låt benen arbeta ända uppifrån höften. Sätt fötterna rakt framåt. Lösa armar också, som pendlar med hela tiden. Och lösa axlar. Och så långa steg med gungning. Nu gå. Gung och ner. Gung och ner. Armarna svänger med. Gung, gung. Gung, gung. Fram, gung. Och gå igen och gå. Vi fortsätter med joggning och då gör vi så att vi joggar, sen plockar vi äpplen, joggar igen, plockar päron, joggar igen, springer, gärna på stället. Och till slut joggar ner. Pass på då! Korta steg, lösa axlar och pendlande armar och rulla ner på hälen upp igen. Och plocka äpplen nu. Tänd, sträck, tänd, tänd, tänd. Vänster, hög, tänd, tänd. Och jogga igen. Glöm inte axlarna. Lösa, lösa. Tänk på huvudet också. Och plocka, plocka. Sträck, sträck. Tänd ordentligt. Igen. Och löpning. Spring, sväng fram benet ordentligt. Skjut ifrån och pendla upp med underbenet också bakåt. Så ja, ta ut stegen ordentligt nu då. Så joggar vi ner lite grann igen. Ledvård är nästa punkt på programmet. Alla leder ska få sitt. Från tårna upp till huvudet och ut i fingerspetsarna. Glöm nu inte att gunga i knän och höfter och pendla ordentligt med armarna. Stå med fötterna ihop, vänster arm framåt och höger arm bakåt. Klara? Och pendla och tänd, pendla, tänd, pendla, knäpp, pendla, knäpp. Handflatan uppåt, pendla, tänd. Och in, runt, ut, dra. In, runt, ut, dra. In, runt, ut, dra. Och utfall, vänster, in, höger, in, vänster, in, höger, in. Ut, in, ut, in, ut, in. Gung och pendla, knäpp,
Pendla knä, pendla tänd, höften med, pendla. Hjärtvård, det handlar om kondition det. Vi ska sätta riktig fart på blodomloppet och det gör vi med några svikthopp i schottistakt. Först dubbelhopp med benpendlingar åt sidan. Vi börjar på vänster fot. Pass på. Och hopp, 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 hopp. Pendla med armarna lösa, axlar hopp, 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 hopp. Pendla på, pendla på. Hopp, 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 hopp. Och så byter vi till knäuppdragning lätt. Hopp, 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 hopp. Lösa axlar, dinglande armar. Hopp, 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 hopp. Och så kraftigare. Hopp, hopp. Upp med knäna riktigt ordentligt. Hopp, hopp. Armarna jobbar också på, framåt, bakåt, hopp, hopp. Ja, upp med knäna och så pendling, hopp, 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 hopp. Pendla på med armarna, hopp, hopp, hopp. Och byt igen till knäuppdragning. Lätt upp, hopp, hopp, upp med knäna, hopp, hopp, hopp. Och så joggar vi ner lite grann. Och så ryggvård. Väldigt viktigt för att hålla ryggen i trim är att man har styrka i bukmusklerna och i de inre muskler som stagar nedre delen av ryggen. Och de ska vi träna nu. Men kom ihåg, det är bara de som ska arbeta, inte axlar och hals. Och så ligg ner med böjda knän. Svanken hårt i golvet. Dra in magen och lyft upp överkroppen först till vänster. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och sjung tillbaks. Slappna av där nere. Rakt fram. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sjunk ner. Åt höger. Och håll. 2, 3, 4, 5, 6, 7 och ner. Vänster igen. Och 2, 3, 4, 5, 6, 7 och ner och slappna av. Rakt fram. Och håll. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och ner. Åt höger och kämpa. 2, 3, 4, 5, 6, 7 och ner och slappna av. Och så samma rörelse i tät följ. Vi börjar åt vänster. Och ner, slappna av kort, rakt fram. Och ner. Åt höger. Upp. Ner. Vänster igen. Upp. Ner. Rakt fram. Ner. Höger. Ner. Vänster. Och ner. Rakt fram. Och ner. Höger,
Ner, slappna av. Vänster. Ner. Bra. Fram. Ner. Höger. Ner. Vänster. Ner. Rakt fram. Ner. Höger. Ner. Vänster. Ner. Jobba på. Rakt fram. Ner. Spänn inte halsen. Höger. Ner. Och så reser vi på oss igen. Muskelvård ska det bli nu, i valstakt. Vi ska sätta stora muskelgrupper i arbete på en gång, rytmiskt, så att vi växlar mellan arbete och ordentlig genomsköljning med syrerik blod. Stå med fötterna ihop. Och båda armarna framåt. Musik, tack. 1, 2, 3. Och fram, upp. Runt, vänd. Fram, upp. Runt, vänd. Och ner. Upp, runt, vänd. Ner, upp. Runt, vänd. Och vänster, höger. Vänster, böj. Höger, vänster, höger, böj. Vänster, höger, vänster, tänj. Höger, vänster, höger, tänj. Steg bakåt, framåt, staka och gung. Bakåt, framåt, staka och gung. Bakåt, framåt, staka och gung. Bakåt, framåt, staka, gung. Ner, upp, vänster, tillbaks. Ner, upp, höger, tillbaks. Ner, upp, vänster, tillbaks. Ner, upp, höger och stopp. En omgång för hjärtat igen. Den här gången blir det lite mera fart, polkatakt nämligen. Men ta i och häng med så långt ni orkar. Vi börjar med dubbelhopp och benspark. Vänster fot först. Pass på. Och hopp, spark, hopp, spark, hopp, spark, hopp, spark. Lösa armar, lösa axlar. Hopp, spark, hoppa på. Hoppa rep, hoppa rep. Pendla nu högre upp. Hoppa på, hoppa på. Pendla högt, pendla högt. Och skidgång, fotombyte. Skidgång, fotombyte. Växla om, växla om. Armarna ska jobba på riktigt. Och hopp, spark, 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 hopp, spark. Lösa armar, vad det ju. Hoppa på. Och hoppa rep, hoppa rep. Pendla nu högre upp. Och så skidgång, fotombyte, skidgång, fotombyte. Staka på, hoppa på. Armarna ska staka kraftigt. Och så jogga ner pulsen lite grann. Kärlvård. Vi ska hjälpa till att pumpa blodet till och från benen. Och det gör vi först med en omgång på 16 knäböjningar. Så en paus.
Och sen 16 tåhävningar med lätt utsträckta armar och spretande fingrar. Och till sist några lösa svikthopp för avslappningens skull. Fötterna ihop. Pass på. Och ner, upp, ner, upp, ner, upp. Rak rygg, upp, ner, upp, ner, upp, ner, upp. Rätt vinkel, upp, ner, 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 upp, rak rygg, upp. Och så tåhävningar. Och upp, ner, upp, ner, upp, ner. Spärra ut fingrarna, ner, upp, ner, upp, ner. Upp högt på tå, ner, upp, ner, upp, ner. Sträck ut fingrarna, ner, upp, ner, upp, ner, upp, ner. Ner, upp, ner. Och så skakar vi loss. Med lite dubbelhopp. Kom loss, skaka loss musklerna. Lös som en trastocka. Låt armarna dingla. Tredje omgången hjärtvård. Och nu blir det verklig konditionsträning. Särskilt för dem som vill göra de tre sista sviktoppen som står på skivomslaget. Men ni får göra vad ni vill, bara ni håller igång. Kom loss! Vi kan ju börja med sorbasteg. Och ett, och två, och ett, och två, och ett, och två, ett, och två, och... Känn mambo-rytmen där. Och så kan vi byta till slalomhopp. Ett och två och ett och två och ett och två och... Ja, hoppa på. Kan ni kankansteg så tar vi också. Ett och två och ett och två och ett och två och... Gör annars precis vad ni vill. Kom loss bara. Ge inte upp nu, mer kan ni. Värre orkar ni. Ett och två och ett och två och. Jogga ner pulsen, lös och ledig, lösa axlar. Tänk på huvudhållningen också. Och nu andra avsnittet i ryggvården. Tyngdöverföring från ena benet till båda och till andra benet igen. Kom ihåg, släpp inte den raka hållningen. Stå som vanligt med fötterna ihop och hängande armar. Pass på. Och vänster, upp, nig, upp. Höger, upp, nig, upp. Framåt, upp, nig, upp. Bakåt,
Nig. Upp och vänster igen. Upp. Nig. Upp. Höger. Upp. Nig. Upp. Framåt. Upp. Nig. Upp. Bakåt. Upp. Nig. Upp. Vänster. Upp. Nig. Upp. Höger. Upp. Nig. Upp. Framåt. Upp. Nig. Upp. Bakåt. Upp. Nig. Upp. Och vänster. Upp. Nig. Upp. Höger. Upp. Nig. Upp. Framåt. Upp. Nig. Upp. Bakåt. Upp. Nig. Och så till sist en riktigt skön och välförtjänt avslappning. Och lägger ner på golvet som det känns allra bekvämast. Avslappnade. Fäst blicken på en punkt i taket. Eller blunda. Och andas jämnt och lugnt. Och andas med magen. Lägg högra handen på magen och känn hur den höjs vid inandningen. Och sjunker ihop när ni andas ut. Fortsätt att andas så. Jämnt och lugnt. Djupt nere i magen alltså. Spänn händerna, knyt dem hårt. Och slappna av. Gör likadant med axlarna. Dra upp axlarna. Spänn dem. Och slappna av och känn hur skönt det blir efteråt. Spänn benen likadant. Hårt, hårt, hårt. Och släpp av. Och känn hur kroppen undan för undan blir slappare och slappare. Och liksom flyter ut över golvet. Fortsätt att andas med magen. Lugnt och jämnt. Och känn hur varje muskel nu har blivit slapp. Och hur tung ni är. Tung och avslappnad. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm.